Alla beredda nu då! Jag bara kör en vecka. Okej, nu är det så här för publiken som behöver veta också. De här stängslarna ska vara i med haken upp och vi är en kontrollant på varje bana. Jag kommer räkna så här, klara, färdiga, sen kommer jag vissla. Det är det som gäller. Så vi kör vi alldeles strax. Klara, färdiga. Ja, nu har vi lagen igång här. Nya, helt till lite bak i kring det här, och där kommer också En Resa Rikare. Jag ber er också att ni börjar sätta er närmast.